Michael Almebæk, første forårsoptræden fra din side. Hvordan har benene det i dag? Nej, det fick komma in ganska snabbt, så det blev inte så mycket uppvärmning innan, så jag känner lite stivhet i baksida lår, men annars är det fint. Sådan generelt, du var ikke med på træningslejren i Tyrkiet, fordi du blev far. Hvordan har optakten været for dig, det her med at komme tilbage igen i rytmen og træningsdelen? Alltså det, jag tycker jag tog rätt beslut som var hemma och jag tränade på hårt, men det blir ju inte samma sak att träna själv om U19-laget som det blir när man tränar med A-laget. Så det har varit gott att komma igång och det var gott att få lite minuter igår, även fast det är tråkigt att folk blir skadade, men då fick jag och Dario komma in och visa vad vi går för också, så det var kul. Hvordan, du siger netop de første minutter her, nu du fik, hvordan følte du kommet i gang nu med de første minutter? Nej, jeg tycker det gik helt okay. Jeg tycker vi kanskje var lite heldige i går som lag, men goda lag skal ha tur også. Så og vi höll nollan og vi fik med oss 3 poäng, og det kändes bra för att vara första matchen på länge.